Hej, jag heter Katrin Zytomierska. Visst kan det vara svårt att förstå sig på politik ibland. Därför har jag tagit två moderater och ställt dem mot väggen. Ställt frågor som jag vill veta. Alltså, hur påverkas miljön på ett positivt sätt av att flera människor jobbar? Jo, dels så har vi gjort ett skifte i skatterna. Alltså så här, vi har kunnat höja skatten på koldioxid till exempel, det som krockar klimatförändringarna. Men de har också sänkt skatten på arbete. Och det betyder att det blir billigare att köpa tjänster. Du behöver inte bara köpa grejer, utan när du köper, du kan också konsumera tjänster. Och det är ju faktiskt miljösmart. Det går åt mindre resurser, men du kan. Men det är de här RUT och RAT och... Ja, RUT och RUT. Ja, och det är så himla smart. Vi har verkligen skiftat skatterna där. Och vad är det? Det är så här, du får göra ett avdrag. Du behöver inte betala lika mycket skatt som du har förut. Och det betyder också att om du till exempel får hjälp med städning eller barnvakt hemma. Tänk på barnvakt. Ja. Det är bara lyst upp där. Det var roligt. Så får du göra ett skatteavdrag. Det blir alltså billigare för dig. Och det betyder att helt plötsligt är det många fler som har råd med de här tjänsterna. Förut var det bara för rika. Det funkar inte. Alla får göra det. Alla får göra det. Men hur går det till rent praktiskt? För att det låter jättebra när du säger det. Men nu har jag en bebis. Ja. Och så kanske jag tar in en barnflicka. Så att jag tar in henne 4 timmar imorgon. Mm. Och då ställer hon ut en... Eller då måste jag betala henne. Avdraget ska göras direkt, men det ska hon ha koll på i sitt företag. Aha, okej. Okay. Ja. Så det är upp till henne? Allt finns på skatteverket.se. Ah, okej. Okay.